Stella. En sån här sak, det är verkligen allvarligt. Är det sant? Ursäkta, vad är det som har hänt? Ett mord, tror jag. Din dotter har anhållits för ett grovt brott. Vi är här för att göra en husrannsakan. Vem är offret? Fröken Sandell. Mm. Jag tyckte om honom. Inget är så svårt som att vara förälder. Du har ett mörker i dig. Om du försöker dölja mig, jag ser att du har det. Är du okej, älskling? Kom. Det måste vara hemskt att inte kunna skydda sitt eget barn. Stella betyder allt för mig. Du tror väl på henne? Men det är klart att jag tror på henne. Jag förstår inte.